i Norrlands rörmontage. Jäkligt fin den här muren. Det måste man nästan säga. Helvete vad det blåser idag. Det blåser som fan hela veckan här. Jag vet inte om det hörs på mikrofonen. Kanske. Nice. Sluta blåsa förbannat. Äckliga vindhelvete. Rainers junkyard. Jäkligt vackert. Rider dig som en dalahäst. Nej tack.